Otto här. Idag ska vi prata SOT, eller Smart High Tech. Men eftersom det här är första klippet på just det bolaget så kommer lite vägledning. Tryck gärna prenumerera på YouTube så missar du inte några framtida filmer. Och på spellistor så kommer det finnas en dedikerad SOT-spellista likt de andra bolagen jag bevakar, där allt samlas över tid. Ja, och på min hemsida så kan du hitta en elevator pitch. Det är en one-pager som tar bara några sekunder att läsa igenom, där du får en förståelse för vad bolaget gör, vad de står i sitt kommersiella läge, sitt finansiella läge och lite grann om bolagets ledning och styrelse. Jag tog bolaget till bevakning 2021 och det var en av mina följare som uppmärksammade mig på det här bolaget. Jag har varit med sedan ganska tidigt på den resan. Och nu sitter vi alla och väntar på massproduktion. Låt oss klicka in på hemsidan. Och där hoppas jag att du har anmält dig till nyhetsbrevet så du inte missar det senaste. Och går vi in på portfölj så har SOT en dedikerad sida. Där tycker jag att vi tittar på hur några siffror ser ut. Och då de gula staplarna är kassan. Bolaget har ju alltså då fyllt på sin kassa 2 gånger genom riktade nyemissioner under 2024 och tagit in totalt 200 miljoner. Av dem så fanns strax över 100 miljoner kronor kvar när vi gick in i 2025. Och man har använt de här pengarna för att skruva upp produktionsförmågan, beställa ny produktionsutrustning och anställa personal för att kunna skala upp produktionen. Men man har även köpt loss ett dotterbolag, vilket var krav från potentiella kunder när det gällde ägarstrukturen i bolaget. Så det har varit mycket förberedande arbete vi har sett hittills. För omsättningen, den är inte speciellt kaxig. Om vi tar och tittar på 12 månader rullande så taktar bolaget alltså en årsomsättning på 6,8 miljoner. Men vi ser också att den börjar sakta men säkert att ta sig i nordlig riktning. Ja, SOT är ett väldigt intressant läge. De har kommit in i hjärtat i Silicon Valley hos AMD och deras konkurrenter där vi inte får veta lika mycket. När jag pratade med förra vdn Lars om det här så sa han att kulturen på AMD den var lite mer öppen i sig. Vilket gjorde att man fick gå ut med AMD som namn i pressrelease, att man hade dem som kund. Och att andra kunder har lite andra profiler när det gäller hur de agerar. Men vi kan nog lista ut att de stora drakarna är minst lika intresserade och eventuellt stressade över den utveckling som sker tillsammans med AMD och då därmed publik. Däremot så har ju de här stora drakarna i Silicon Valley haft ett krav på att SOT ska skaffa en leveranspartner för att kunna säkra upp det här ur många perspektiv, alltså som redan etablerade i den relationen med de här storbolagen. Och då har man nu ingått en avsiktsförklaring med ett bolag som heter Henkel, som är en global kemikoncern som är otroligt stor. Och det här kompletterar SOT och Henkel varandra. Man konkurrerar inte, så att det är ett ganska bra och naturligt partnerskap i det. Där man snabbt då skulle kunna få in produkterna i slutkundernas flöde här. Så att det är ett väldigt intressant läge, men tiden till realisering av det här är väl egentligen den stora frågan. Så vi ska prata lite om det. Och det absolut smartaste, det är ju att lyssna på vad bolaget säger. Bolaget har ny vd precis nyligen. Och ett första framträdande från nya vdn Mats Berg skedde via Finwires TV. Ett 7-minuters klipp där frågeställaren här, analytikern, ställer väldigt bra frågor kopplat till de frågetecken som vi som aktieägare har. Och jag uppmuntrar att titta på det här klippet. Enkelt att hitta via Smartlives hemsida eller på YouTube. För nu kommer mina kommentarer kring klippet. Ja, väldigt positivt med den här starka efterfrågan från kunderna.
stora frågetecken kring förmågan att leverera och när man har förmågan att leverera. Det vi får höra är att 100 000 enheter per månad är ett första mål som man klarar i egen regi. Men man pratar om ännu större volymer, 500 000 enheter. Och då måste man skala upp i lokaler utanför dem man idag befinner sig i. Bolaget är litet. Och tittar vi på hur lång tid det här kan ta. Jag kan tala från min erfarenhet i produktion. Och den är att det tar väldigt lång tid att göra den här typen av uppskalning. Om man dessutom ska göra det med kvalitet och leveranssäkerhet. Avtalet med Henkel är ju inte påskritat än. Man är i en process för att bli godkänd. Sen ledtiden för att förhandla och säkerställa att alla parter är med på att en viss produkt ska produceras för att gå i skarp produktion. Det är långa ledtider. Även hur starkt intresset än är från alla parter så är det med storbolag en komplex struktur som tar tid. Med möten som ska bokas upp och tester som ska köras. Så att även hur bra det här kommer att bli så är det ett uthållighetsspel. Och det har vi sett i många andra bolag som har väldigt lovande produkter med väldigt högt ställda förväntningar från aktieägare. Att det blir utspädningar, det blir nyemissioner och det blir långa ledtider till att det här rullar. Och då får man ju, liksom, det är ju en ren spekulationsfråga i kombination med att lyssna på bolaget och lita på bolaget. Och då delar jag en bild här som är lite finansiella tal. Om vi tittar på 2022, då gjorde man alltså 30 miljoner i negativt rörelseresultat utan att ha någon omsättning alls. Sen har ju omsättningen fortfarande inte ökat nämnvärt, men man har ju drivit på kostnadsbilden. Så 2023 så var man ju då någonstans mellan 35 och 40 miljoner i negativt rörelseresultat. Och 2024 så är man uppe på minus 45 miljoner. Och då har man ju nu investerat i ytterligare personal, utrustning och uppskalning. Så att den här förflyttningen åt vänster när det gäller rörelseresultatet, den pågår och den kommer att fortsätta bra länge till. Nu säger Mats lite optimistiskt i det här klippet att den här U-svängen tillbaka åt höger, att den eventuellt kan komma i slutet på året. Och då om jag ska estimera något typ av rörelseresultat för 2025 och vara lite optimistisk, då skulle man liksom innan den har gått långt till vänster för att vända tillbaka hinna upp till minus 35 miljoner här någonstans. Triggern i det hela är ju då givetvis inte rörelseresultatet, det är ju de avtal man signerar. Så att det är ju väldigt svårbedömt i värderingsmässigt, för att en värdering över 500 miljoner för ett bolag som inte säljer och ännu inte har sak på plats kan ju tyckas vara hög och riskfylld. Men den kan också vara låg i relation till de stora volymer som det skulle kunna handla om. Och det gör att mitt riktkursintervall, det blir ganska stort. Alltså jag ser en fallhöjd på grund av otålighet hos aktieägare, på grund av tid till det här och fortsatta utspädningar på grund av stora investeringar för att skala upp produktionen. Att det kan bli dyrt för aktieägarna, vilket vi har sett i andra liknande case, hur bra teknologin än är. Samtidigt som att man skulle kunna vara som ett läge där massproduktionen bekräftas genom avtal. Och då kommer ju inte riktkurs på 32 kronor, de här 900 miljonerna i värde bara räcka ens, utan då kan det dra iväg. Så att själv för egen del som har varit med från början så är ju inte fallet lika tungt. Men jag har faktiskt valt att lätta lite grann på mitt innehav med tron om att det kommer finnas en otålighet och att det dessutom kommer att ta tid innan det här är på plats. För att spekulerar jag då i att jag skulle kunna ta mig in i det här bolaget, i den här investeringen igen utan att behöva betala mycket. Men samtidigt om det kommer goda nyheter om massproduktion, då är vi så inlästa på caset så då hinner man trycka på köpknappen och vara med på resan uppåt. Så att hård bevakning gäller. Jag ser en risk med lite fallhöjd. Jag sätter ett base value på 500 miljoner i nuläget. 17,70 någonstans skulle jag säga att kursen kanske kan cirkulera kring. Och under det köpläge. Och sen vänta ut de här goda beskeden. Men dessutom om vi ser att de här prognoserna inte håller.
att vi flyttar oss vänster utan att få avtal på plats, så får man ju vara lite mer och mer försiktig över tid för att komma tillbaka igen. Det är mina tankar. Ja, och innan vi konkluderar för idag så ska jag säga någonting om det här vd-bytet. Då är det så att var del har sin tid i ett bolags uppbyggnad. Lars har varit en fantastisk vd som har tagit in 200 miljoner utan negativ kurspåverkan. Han har fått in nya investerare och en välfylld kassa. Han har anställt duktiga medarbetare. Men inte minst har bolaget tagit sig in i hjärtat i Silicon Valley. Där när den här resan började 2021, då hade man en produkt i ett garage. Och så visste man inte hur väl det skulle tas emot. Så Lars kan vara otroligt stolt över det han har gjort i bolaget. Och tittar vi och gräver vi lite grann i Mats CV så ser vi att han har doktorshatten inom nanoteknologi och fysik. Väldigt många fina erfarenheter i vad som kanske kommer bygga kundkredibilitet och förståelse i de dialogerna som krävs nu. Så att jag tror helt enkelt att framförallt storägaren, huvudägaren och majoritetsägaren Johan Leo, att han såklart ligger bakom de här besluten och vill accelerera, precis som vi andra aktieägare vill att det här ska accelerera. Och därmed så är det Mats som nu kör vidare. Och vi får väl hoppas att det räcker. Jag tror ju att det är så många beroenden i det här att en vd kan absolut göra skillnad, men vissa processer kan du inte påverka. För det är så många andra beroenden som måste klaffa. Men att vi har en rätt vd, bra vd framåt, vi har haft en bra vd historiskt, det är inget snack om. Så att för mig en mindre fråga. Ja, och det konkluderar SOT för idag. Gillar du mina analyser? Bidra gärna till mina driftskostnader. För det här kostar inte dig någonting, men det kostar mig lite plattformskostnader, min tid, mitt engagemang. Så varje litet bidrag hjälper och motiverar. Men stort tack för idag och vi ses!